titta på sommarkrysset. Och lite senare ikväll så kommer Dolly Style uppträda för oss. Men redan nu tänkte jag att vi skulle ta och lära känna er lite bättre. Hej, välkomna hit. Hej, tack, tack. Ni har ju oerhört hängivna fans. Har vi, upptäckt här. Ja. Hur gör det? Ska vi presentera lite närmare först. Här borta har vi Polly. Sen så har vi Molly. Och så har vi Holly. Exakt. Alla rätt. Jag har ju koll. Eller hur? Ja, klart jag har koll. Jag har ju en 8-åring hemma, så jag är klart jag har koll. Hur lyckas ni hålla så bra kontakt med era fans? Sociala medier. Ja, det är Musical.ly, Facebook, Instagram, YouTube, hela köret. Och är det mest tjejer eller killar också? Det är både och. Det är en salig blandning. Vi faktiskt också, och vi träffar ju nästan alla våra fans som kommer på våra spelningar efteråt. Och det tycker vi är viktigt. Ja, för då hänger, då umgås ni med dem också. Signering. Ja, men precis. Vi signerar ju alltid efter våra konserter och då får man ju chansen att verkligen så här: hej, gud vad kul att du är. Och vad undrar de då? Vad vill era fans, vad vill de veta från er? Hur vi ser ut utan peruk till exempel. Ja, det är alltså, är det riktigt hår? Eller, och vad svarar ni då? Är det riktigt hår? Ja. Vad får man för svar då? Det är riktigt hår. Någon annans från början. Vi tänkte om vi känner, många känner ju kanske Dolly Style från deras YouTube-kanal. Ni är väldigt aktiva där också ju. Ja. Ja, men jag tänkte att vi skulle ta ett lite snabba frågor här, så får vi försöka lära känna er lite bättre. Är ni med? Vi är med. Ja. Favoritsmak på sommarglassen, börjar med Polly. Choklad. Choklad, vad säger Molly? Kall. Eller, alltså, ja, men jag kommer inte faktiskt... Kall glass. Nej, varm glass är gott också. Ja, en kall. Jag säger regnbågeglassen. Den här som snurrar sig. Nej, den som har alla färger. Mm. Alla smaker. Jag har aldrig sett en glassen. Asgod. Sola eller bada? Vad väljer du då? Bada. Sola. Bada. Favorit. Tält eller hotell vill jag veta. Hotell. Gud vad mesigt med hotell. Det är ingen som, det finns ingen tält där för Dolly Style i sommar. Vad lägger ni på grillen då, Polly? Jag älskar sån här portabellosvamp. Det är gott. Supergott. Hamburgare? Alltså jag är så osäker på mina svar, jag vet inte. Men jag får väl säga det. Du får grilla loss i sommar och ta reda på vad du gillar då. Och vad säger du? Jag säger en riktig god entrecote. Asgott. Ah, härligt. Ni som då grillar kött, hamburgare, entrecote, rub, är det någonting som ni håller på med? Rub, det är ju det man ska göra nu, har jag lärt mig alla de här grillprogrammen. Bara så här, rubba in kryddan. Så här. Precis. Det är ju min pappa! Bra, då har han på helt rätt spår. Det här kommer min pappa vår... är bäst på att grilla. Nå, det finns en som kanske håller emot det, som tycker att hon är bäst. Det är nämligen Jessica Ortman som vi hänger med varje vecka. Vi ska prata rub, det är dags för grillen.